God morgon från Paretodesken torsdagen den 24 mars. Det fortsätter att vara volatila börser där ute och Wall Street vände ner igår. S&P 500 stängde på minus 1,2% och Dow minus 1,3%. Det är fortsatt fokus på situationen i Ukraina och det är det som marknaden håller koll på. Idag har det europeiska rådet möte och även imorgon om Ukraina, ekonomiska frågor, säkerhet, försvar och så vidare. Även Joe Biden kommer delta i toppmötets första dag. Så fokus på hur USA och EU kommer att bemöta Ryssland och också hur de kommer ge stöd till Ukraina. Idag öppnar Moskva-börsen igen efter att ha haft stängt sedan den 25 februari. Det kommer att vara möjligt att handla i 33 aktier, men utländska investerare får inte sälja, man får heller inte blanka och den ryska centralbanken kommer jobba hårt med att stabilisera marknaden. Har öppet idag mellan 8 och 10 svensk tid och när huvudindexet MOEX öppnade i morse klockan 8 så steg indexet 10% i öppning. Det blir intressant att följa. Några timmar kvar kan handla. Vi ska istället prata om TF Bank där vi släppte en uppdatering eller vi släppte en preview inför kvartalsrapporten som kommer snart. Vi tror att det kommer bli ett starkt kvartal för TF. Ja, nej, men precis. TF Bank är en bank med en väldigt tydlig tillväxtagenda som har satt ett utlåningsmål på 20 miljarder kronor som man förväntar sig att nå någon gång under 2025. Och vi tror att det här är fullt görbart och det är det som man navigerar efter egentligen. Stark låneboktillväxt och det tror vi fortsätter även i Q1 då. Sen är frågan lite vad som händer på längre sikt. TF har en ganska stor exponering mot Baltikum och Finland som är viktiga handelspartners till exempel Ryssland. Ungefär 41% av låneboken senaste kvartalet var exponerad mot antingen då Baltikum eller Finland. Och där tror vi att TF då kommer ta en lite mer försiktig stance kanske under kommande månader. Och dra ner lånebokstillväxten helt enkelt i de här marknaderna. Samtidigt finns det ju en risk då att någonting händer med kreditförlusterna nu när man uppdaterar sina makromodeller under kommande kvartal. Så vi har tagit ner estimaten ungefär 5-6% och en stor anledning till att vi inte tar ner estimaten mer är för att vi har justerat upp våra marginalantaganden lite för framförallt Norge och Finland då. TF släpper ju i sin årsredovisning data på vad de har för räntor i de olika marknaderna och det är något man inte får på kvartalsbasis. Så vi gör en del förändringar av den anledningen också då. Men tar ner estimaten med 56% och tar ner riktkursen med ungefär lika mycket då. Från 245 till 225. Mm. Men fortfarande ett bra case. Ja, det tycker vi. Ja. Ja, tack så mycket Herman. Ja, tack. Tack så mycket. Jag har lock för öronen så vi får nog sluta prata nu. Det är obehagligt. Tack så mycket. Hej då.